Ja, nu har jag och Anna-Lena åkt ut till Maria Klintenheim som bor i, eller hon har kustgård i Kyrkö i Småland. Och på besök hos Maria så har vi ju Ella-Maria. Och det är ju inte vem som helst, utan det är en kvinna som är en av de få personer som år 2012 i februari vart tilldelad utifrån The Oneness, källan. Ja, du har ju faktiskt intervjuat henne idag, så vad var det för någonting som... Hon är en av tre personer som finns i Skandinavien, tror jag att jag säger rätt nu, som får ge... som ger den här, leder den här speciella oneness-meditationen som vi ska testa nu. Ja, det ska bli jättespännande. Mm. Jag har aldrig gjort sånt här förut, just den här metoden, så att det ska bli oerhört spännande, och också att det är den här damen då, som ska kanalisera eller lämna över sin kropp helt enkelt, vad jag förstår. Ja, och att man... När hon lämnar sin kropp så antagligen är det någon annan form av energi som kommer in, en ljus energi. Och att man ska sitta och titta henne in i ögonen och därigenom uppleva sitt eget inre ljus. Mm. Man ska ner i sina små mörka källarhålor i sig själv och rensa lite. Så vi får väl se om det finns någonting att rensa. Jag misstänker att det finns nog ändå annat att rensa för min del. Ja. Mm. Så nu går vi in. Och vi berättar ju såklart för er hur det var sen. Ja, nu har vi varit inne på Ditcha och Oneness, så jag känner mig väldigt lugn, avslappnad. För mig var det faktiskt väldigt häftigt, eller
Det var närvaro. Det är svårt att sätta ord på det, men det var... Det var bara där. Mm. Och jag kan säga det att jag gillar ju att få en upplevelse som verkligen nästan går att ta på, så att säga. Att det är ganska kraftfullt. Och jag tyckte det var en jättehäftig upplevelse. Ella Maria då sitter ju längst fram och tittar in i folks ögon. Och när hon tittade på mig, jag vet inte, jag tyckte hela min kropp domnade bort. Det var som att jag såg mig själv i hennes ögon på ett väldigt djupt sätt. Så verkligen, ja, jag såg mig själv och det var allt som fanns där. Och jag tyckte med att jag kunde se att det glittrade av små kristaller i hennes ögon. Jag vet inte om du tänkte på det. Jo, det gjorde du faktiskt. Och i hennes ögon, hon lånar ju bara ut kroppen till närvaron. Mm. Berättade de innan hon kom in att kroppen lånas ut till närvaron. Och jag tyckte verkligen att jag kunde förlika mig med närvaron. Mm. Ja, jag håller med. Och också de här kristallerna som jag såg i de ögonen, utifrån att jag kunde ändå se mig själv, att det var som att jag tittade på mig själv, så var det också som att jag såg kristallerna i mig, alltså det glittrande i mig. Så att jag tyckte det var jättehäftigt. Ja, det kan jag varmt rekommendera. Mm. Och ett lugn som verkligen infinner sig nu också. Det är som att, ja... This is it. Wow. I'm alive. Ja. Så får ni chansen att prova på det här och känner er nyfikna på det. Testa. Hej då från oss.